Bildningsalliansens minne. Minne nummer 3. Jag tänkte säga ännu det att redan liksom då i början när Bildningsalliansen hade startat, så fick vi ju ganska snabbt de signalerna också från myndigheterna att oj vad skönt med den här enade rösten, just i och med att det var det här grälet på finska sidan, att det var så tydligt och klart, och de visste liksom när de vände sig till oss att då får de liksom ett svar som representerar hela vårt fält. Och det tror jag också har hjälpt just mot till exempel kommunförbundet med de här rektorsdagarna, att man har fått liksom en tydlig plats där. Det var inte alls självklart från början, och likadant mot ministeriet, utbildningsstyrelsen och så vidare, att det har nog hjälpt massor. Och det skulle jag säga också tidigare när vi då hade de här två rösterna, så alltså man fick ju fightas också för att få de här båda rösterna hörda, att det var ofta så att utlåtande kom bara till en organisation, och så fick man påminna att även också Bildningsforum vill säga någonting om det här, att det var inte nödvändigtvis positivt det heller, utan man fick då alltid fightas och påminna att hallå, att vi finns också här. Att det tror jag inte att man har det dilemma längre, utan det går mer automatiskt. Att